Fan, och bågar. Och bågar. Fy fan, Lissi. Ja, nej, alltså Lissi. Jag tycker det går inte långt. Visst går inte långt. Seriously fucking talking. Seriously fucking talking. Tifa dör. Tifa dör. Vem är äldst här? Jävla klimakteriekota. Vem är yngst här? Jag är yngst. Kom in dig då. Är det någon som är riktigt? Ja, men skjuts.